시원도. Ja, nu har kommit till årets båtmässa. Härligt. Kändisar från hamnen.se. Så har brygge. Så cyklar jag bara Så stoppar vi och sätter rumpa på bryggen. Ja. Så det var det. 40 kilo cykel. Ja, som vanligt så är det ju segelbåtar på mässan, men också lite som vanligt så är jag inte speciellt intresserad av segelbåtar. Men det är säkert jättefin inuti. Kungliga Svenska Segelsällskapet är här och är reklam för sig. Här nere så tror de kör med radiostyrda segelbåtar. Det kan vi ta och titta på. Båten inuti. Ja. Väldigt fin förarplats. Det är djupt. Djupt ner i toaletten. Här var det rejält med plats. Verkligen. Och här är en stickkoj också. En taklucka. Så väldigt fin, lite mindre. Eller ännu mindre. Släpper mindre båtar. Förstås. Elektriska båtar. Thank you.
kille hade fina båtar. Boat of the year. Väldigt ombonat. Utan C70. Motorer, dubbelt av allt. Ja, litet utrymme. På Targa 32 här. Schysst skandäck. Om man safe. Snacka om ombordet.
40-fotare, Galeon. Det är fint bra.
kylskåp där nu.